pengar till vår. Vad är limit pusher? Och här är för att lära dig pushgränsen. Finn ut bättre kan du vara och så expandera. Plocka upp någon vakta. Visstör. I musklerna in. Men ge dig också tid att kvila och bygga sig upp igen att du sliter ut. Ses när jag är på trummat här. Sätt på någon musik så du är glad. Sen är det bara... Ta tre andra repetitioner. Är det 10? Är det 9? Är det kommer vi gå och lösa det? Det är inte så viktigt. Du tänker att tänka på att ta det längre. Bara... Husk kan du... Och ta tre repetitioner till... Husk kan du... Och ta tre repetitioner till... Husk kan du... Det beste med å trene, det er å kvile etterpå. Er du nysgjerrig på hvordan en limit coacher opererer? Bestill deg en time du også! Første to dagene er gratis, og så koster det 365 kroner i timen. Husk at fysioterapi er mye dyrere. Månedskort på sats også. Limit coacher. Push the limits! Push your inner spirit! Push the shark to the limit!